Du kan använda innehållssidor för att lägga in information till dina studenter. Skapa gärna dina sidor med utgångspunkt i modulerna så ser studenterna informationen i rätt sammanhang. Jag tar och klickar på plustecknet in i min modul igen. Och i det här fallet så vill jag lägga till en ny innehållssida. Och jag väljer att det ska vara en ny sida. Och sidan ska heta välkomstbrev. Och så klickar jag på lägg till objekt. Jag vill ha välkomstbrevet allra först så jag tar i de här små plupparna och drar upp den allra överst. Du ser att välkomstbrevet inte blev publicerat. Det har ett sånt här grått stopptecken istället för att ha en grön bock som ju allt material ska ha. Och det beror ju på att välkomstbrevet inte är färdigt ännu för jag har inte skrivit det. Utan jag behöver klicka på rubriken till välkomstbrevet. Och sen behöver jag klicka på redigera. Och nu kan jag skriva mitt välkomstbrev. Det är enkelt att göra länkar till annat kursmaterial i en innehållssida. Jag markerar det som jag vill ska vara en länk. Och sen kan jag länka till olika uppgifter och diskussioner här. Eller till filer på den här sidan. Och jag vill länka till studieguiden. Det är också smidigt att lägga in bilder. Om jag har en bild i min dator kan jag klicka på fliken bilder och ladda upp den bilden. Men om jag inte har någon bild så kan jag klicka på den här bädda in bild-funktionen. Och så går jag till Flickr och söker efter det jag vill att bilden ska visa. Och så klickar jag på uppdatera längst ner. Och när jag är nöjd med sidan så klickar jag på spara och publicera här längst ner. Och om jag nu går tillbaka till mina moduler så ser du att nu har jag grön bock på välkomstbrevet också.